Så som sagt, jag jobbar som verksamhetsutvecklare på Riksantikvarieämbetet och arbetar mycket med just tillgängliggörande utav kulturarvsdata och speciellt arkeologisk data. Och det har gjort att jag har kommit i kontakt med något som kallas för FAIR-dataprinciperna. Och när vi pratar om sådana här saker så är en viktig sak att tänka på det är att allt det här hänger ihop med faktiskt ett större samhällelig process som sker inte bara i Sverige utan även internationellt och inte minst i EU. Att driva på att man ska öppna upp data, man ska göra data tillgängligt. Det är inte så att allting är tillgängligt utan någon sorts säkerhet, men att det ska finnas, att grundprincipen ska vara att data som har tagits fram i offentligt finansierade medel ska vara så öppen och tillgänglig och återanvändbar som möjligt. Det kom till och med ett EU-direktiv om detta, om införande av det här att till i år. Och det gäller framförallt det som de kallar public sector information, det vi kan kalla för offentlig data, så här registerdata och sådana saker. Och det är, där är ju Riksantikvarieämbetet redan med. Sedan väldigt länge så har vår data varit öppen och tillgänglig. Men DIG som då är en relativt ny myndighet för digital förvaltning, de tar också fram nationella principer för att tillgängliggöra information. Och där finns just sådana här principer kring hur man ska tillgängliggöra data och vad man ska tänka på i de sammanhangen med. Och även inom forskningsdata så sker det väldigt mycket nu. Så Horizon Europe som är EUs stora forskningsprogram, var tidigare Horizon 2020. Nu går vi in i en ny variant av det som heter Horizon Europe. Den har en budget på 95,5 miljarder euro. Och den, där har de Open Science Principles som är obligatoriskt. Att alla finansierade projekt ska tillgängliggöra sin forskningsdata. Och även Vetenskapsrådet implementerar de här reglerna på nationell nivå. Så det här, allt det här hänger ihop med vad som händer i samhället i stort. Varför har då öppen data blivit så viktigt? Varför räcker det inte med open access till publikationer, det som många är mer vana vid? Det har att göra med skillnaden på strukturerad respektive ostrukturerad digital dokumentation. Ostrukturerad information kan vara helt begriplig för människor, men maskiner har ofta mycket svårt att förstå sig på det och tolka det. Och strukturerad information som finns i tabelldata och databaser är ordnat på ett sådant sätt att maskiner har mycket lättare att sortera olika sorters information. Jämför med om du gör en fritextsökning i 10 000 rapporter efter ett visst lämningsnummer eller om du gör en avancerad sökning på de rapporter som specifikt ska handla om just den fornlämningen. Inte alla, på det sättet, på det avancerade sättet kan du sålla bort de rapporter som bara råkar omnämna andra rapporters titlar i sin referenslista eller som kanske har en fastighetsbeteckning som råkar vara exakt samma som det här fornlämningsnumret. Båda sakerna har ju sina fördelar och sina nackdelar. Strukturerad data går dessutom ut på att bearbeta på en helt annan nivå än ostrukturerad. Man kan jämföra med en tabell i en PDF med en faktisk tabellfil. Man kan jämföra en bild på fyndspridningen med en geodatafil med samma information. Poängen är ju inte att den ena sortens information är bättre än den andra, men att de uppfyller helt olika behov. Och mitt emellan dessa två ytterligheter så finns det något som vi kan kalla för semistrukturerad data, det vill säga metadata som beskriver de digitala objekten. Och det är framförallt den som gör att du ofta kan söka fram relevant information på internet. Och som ni hörde Maria berätta om arkivet då, Johan om arkivet på förmiddagen, så är ju just den här metadatasättningen så viktig. Och det är också en central del i FAIR-dataprinciperna. Så FAIR som vi har nämnt i ett antal omgångar, vad är det då? Och det är en akronym, det som togs fram 2016 för att beskriva lite tydligare med vad man behöver tänka på för att öppen data också ska bli användbar data. För det är verkligen inte samma sak. FAIR står för findable, som betyder sökbar, accessible, tillgänglig. Interoperable, som inte har en bra svensk översättning, är möjligtvis kan översättas till att den ska vara kompatibel eller jämförbar. Och reusable, återanvändbar. Och om vi skulle översätta det i användarbehov så kan det låta ungefär så här. Jag vill kunna hitta information, bilder och data och publikationer. Jag
Jag vill kunna ladda ner och bearbeta den. Jag vill kunna kombinera information från olika källor. Och jag vill veta hur jag får använda och publicera den här datan. Så FAIR är principer och rekommendationer för hur data ska göras maskinläsbar. Så att i förlängningen människor kan hitta och använda den också. Och FAIR är kvalitativa mål, inte absoluta. Det är en resa som man kan komma liksom en bra bit på väg på. Vi kan illustrera det så här också. Poängen är att om vi människor vill kunna hitta rätt information så måste den vara beskriven på ett sådant sätt att maskiner begriper vad vi är ute efter. Det är människorna som skapar informationen som är absolut mest avgörande för om den ska gå att hitta och använda sig för. Det gäller inte bara den beskrivande metadatan utan minst lika mycket det faktiska innehållet i den strukturerade datan. Och även om data nominellt sett är strukturerad så är den inte särskilt användbar om den inte följer någon sorts standard och om den inte innehåller tillräckligt mycket data för att vara begriplig. Så till exempel ett datasätt här som vi kan, nu är det en bild på ett datasätt, men den är ju så att säga, den är begriplig på flera olika nivåer. Dels kan den vara begriplig genom den beskrivande metadata som beskriver vad som finns i innehållet, men sen så kan själva strukturerande datan också göras mer begriplig genom att man ser till att den innehåller tillräckligt med information och enligt tillräckligt standardiserade termer och begrepp. Så om du har strukturerad data så finns det några grundläggande frågor som du måste ställa dig själv för att avgöra om den kan anses vara någorlunda FAIR. Finns det tillräckligt med uppgifter i filen för att en ny användare ska kunna förstå innehållet? Använder du standardiserade termer så att din data är kompatibel och analyserbar? Finns det uppgifter om i vilket sammanhang din data har skapats och var man kan hitta mer information om den? Och jag ska här föregå med ett gott exempel eller snarare med ett dåligt exempel, min egen data. Det här är de första 8 kolumnerna i en Excel-tabell som jag skapade för typ 15 år sedan när jag var doktorand. Det var en osteologisk analys av ett neolitiskt benmaterial. Och jag vet förstås vilken lokal det här är och var i Sverige den finns. Men den stackare som skulle få en kopia av min analys i efterhand skulle inte få mycket hjälp. Samtidigt så finns det mycket mer information i den här filen än vad jag kunde visa upp i själva avhandlingen. Och den som skulle vilja kontrollera mina diagram och sånt som jag använder i avhandlingen eller skulle vilja inkludera min data i ett större datasätt, de skulle ju då behöva återskapa det från grunden utifrån mina textuppgifter. Så, när jag nyligen valde att använda min gamla data för att testa vad som krävs för att tillgängliggöra det i ett acceptabelt skick så var det första jag behövde göra bland annat att lägga till ett antal kolumner med uppgifter om lämningsnummer, socken, landskap och så vidare. Jag specificerade också att viktenheten är i gram, jag tog bort förkortningar för artbedömningar och det här hjälper såklart till. Men för någon som inte är svensk så kan, eller som inte är arkeolog så kan attributet LNR och de här konstiga siffrorna och bokstäverna som står vara ett stort frågetecken. Vad är det för någonting? Så därför la jag även in en webblänk som leder vidare till lämningsobjektet i Fornsök. Den här webbadressen är en så kallad beständig länk som inte ska kunna brytas. En definition av en term, ett begrepp eller ett specifikt objekt som kan refereras till med hjälp av en beständig auktoritet kallas för en auktoritet. En auktoritet är bland det mest användbara man kan ha i ett dataset för det hjälper både människor och maskiner att förstå innehållet. Med hjälp av länkar av det här slaget så blir det tydligt vad jag menar med Tortuna och jag kan länka vidare till materialet till Statens historiska museers samlingar dessutom. Om någon skulle vilja hitta de här benen och göra nya analyser av dem. I presentationen som Marcus kommer hålla härnäst så kommer ni också få se vilken potential som finns i att använda sig av länkad data bortanför att göra ett enskilt datasätt begripligt. Så. Slutligen så laddade jag upp det här datasättet på en gratis plattform för forskningsdata där det länkas till min så kallade ORC-ID. Så min aktivitet som jag kunnat skapa för mig själv, som alla forskare kan och de flesta individer kan välja att skapa för sig själv så att inte jag förväxlas med alla andra Åsa Larsson där ute. Det finns faktiskt några.
Jag gav mitt dataset en titel, en beskrivning, eller till beskrivande metadata, både som fritext och som auktoriteter, som ni kan se här. Och mitt dataset fick nu också en egen auktoritet, en beständig länk som kan refereras till för den som eventuellt skulle vilja använda det här datasetet för nya analyser. Och på det här sättet så, om någon, nu tror jag personligen inte att någon kommer att behöva kunna använda den för någonting sånt. Men potentiellt så kan jag få citeringar om någon annan vill använda det här. Jag kan följa om det dyker upp i andra typer av vetenskapliga sammanhang. Att någon har gjort någonting mer med den här informationen. Då kan jag också få kunskap om det tack vare att den här beständiga länken existerar. Och alla publikationer och sånt som läggs in i arkivet på Riksantikvarieämbetet, de får ju också beständiga identifierare. Så. Där sammanfattat. Man behöver ha riklig metadata som beskriver filobjektet. Man behöver ha beständiga identifierare. Man behöver ha öppna format som går att återanvända. Jag gick inte in så jättemycket på det just nu, men det har vi ju pratat om lite på förmiddagen också. Vikten av att använda öppna format. Det måste finnas tillräckligt information inuti datasättet för att data ska kunna vara begriplig även om den tas ur sitt sammanhang, lagringsplatsen. Tänk om du laddar ner någonting. Finns det tillräckligt mycket information så att du förstår vad det här är för någonting när du liksom förlorar sammanhanget det kommer ifrån? Finns det med uppdragsnummer, fyndnummer, fullständig geografisk information, kompletta lämningsnummer och så vidare? Och så långt det går, använd gärna standardiserade terminologier. Då blir det en större chans att en ny användare förstår vad det är för data du har i ditt dataset. Det ökar möjligheten att kombinera olika datamängder och det möjliggör maskinell hittbarhet och översättning. Så det finns, jag kan länka lite länkar här i chatten efter det här. Det finns mer att läsa av det här om man är intresserad. Och så tänker jag se nu om vi har tid för några korta frågor, om det är någon som rör över någonting.